Hej då! Hello, my name is Samuel V2. Back with another vlog. Och nej, det är han igen. Gang, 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 fuck you. Welcome to my ride. Nu är det så att min polare Cornelis, han ska följa med till stan och han står och väntar vid en busshållplats. Han får alltid vänta på dig. Han får alltid vänta på mig, alltså no fucking joke. Han, alltså no. Cornelis, jag vet att jag kommer kolla på den här loggen och jag ber om ursäkt för att, eller alltså egentligen, nej. Alla, oflären, oflär, flär, flär, oh my fucking god, B-roll. Gud såhär, alla jag hänger med får alltid vänta på mig. När jag säger såhär, men jag är där 15.00. Därför jag tar ut då, då är jag där en halvtimme senare, ibland en timme senare. Så om ni säger en tid till mig, säg långt innan. Säg, alltså ja, det kan vara smart att göra det. Nu har jag väntat Cornelis. Tjalla gett. Och Cornelis, jag bad om ursäkt. Oj, jag bad om ursäkt till dig i vloggen innan. Ja. Jag kommer inte säga varför eller vad det handlar om. Men det får du se i vloggen sen. Nej, nu var det så här ofokus. Shit. Men det får du se i vloggen sen. Det kommer nice. Ej, kolla Lambo. Eller vad fan är det? McLaren, what the fuck? Ej, what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Men zooma in då, eller vad fan? Vad är det för jävla autofoto? Där borta står då en McLaren. En jävligt fel. Shit. Skulle du rata en... vad skulle du rata den? 11 av 10. 11 av 10? 11 av 10. Och nej, där är han. Alltså vänta, vänta, vad har du på huvudet? Banankeps. Vems keps är det? Min. Nej, det är då min keps. Yes. Jag är ut på Snapchat för typ så här. Oj, vad händer? Jag är ut på Snapchat för 17 minuter sedan. Kom till gallerian i Stockholm 15.30 om vi ses så kanske var med i vloggen. 6424 personer har sett den. Och jag är lite rädd att det inte ska komma någon. Så, yes. Men nu, den har redan varit nu när videon kommer upp. Så vi får se om det är någon där. Yes, annars yes, blir det jävligt cringe. Okej, så här, jag hade ju fan meeting i Nordstan i Göteborg för typ så här, var det 3 veckor sedan. Det kom mycket mer folk än vad vi förväntade oss, så det var nice. Så vi får hoppas på detsamma här. Där står de och filmar så här dålig tv. Och här står vi och gör alltså, bra, riktigt tv. Det här är riktigt tv, det sportar in blixt. Vadå blixt? Flashlight som de har, de har typ samma som du har. Välkom. Nu är vi på Södermalm och vi ska, det är fan Halloween då kommer jag på. Ja, när då? Folk bara, nej det var ju lördags. Man bara, nej kompis, det är idag. 31. Det är rave här inne. Ska vi domma? Har vi någonting att domma? Jag har en inkrona. Ja, de har en inkrona. Sampe! Jag spelar på Give It A. Kolla min ett lår. Kingen. Vad händer? Är det bra då? Vänta, vad heter du? Love. Va? Love. Love? Ja. Vad heter du på stil? Jag heter Psycho 1 med Zata. Det var inte så länge sedan va? Nej. Ah, kingen. Nice. Det är så. Dundergrabb. Här är riktigt dundergrabb alltså. Riktigt dundergrabb. Hallå, du kommer till T-centralen sen. Är det galleria? Så du min snap för dig? Nej. Eller har du min snap? Mm, ja. Du har mig? Kolla, jag la upp så här. Ska ha så här massa folk där. Samma, det kommer bli nice. Är det ljus? Vänta. Börja köra andra. Nej, går du ut? Gå ut. No, no, no. Drop it! Han som bidrog. Nej, gör du. Hade du lite batteri? Ja, vem fan är som vem är räddaren jag går runt med powerbank och jag räddar hans mobil. Så han ska kunna ta en bild alltså. Är man king eller? Kingen. Är man king? Kingen. Ska jag se om jag drar ut den här då? Hoppas men det kommer ju funka lite. Ja, nu. Sådär. Tack så mycket. Det är lugnt. Ha det bra. Här. King. Kan inte bli dissad här. Ja men vi måste vidare. Ha det bra, ta någon där. Jag är en ny tjej, vad tycker ni? Jag är så här babyface nu. Yes, men vi är då framme i T-centralen. Och vi ska ha fan meeting om 20 minuter. Nej, en halvtimme är det. Men jag tänker att vi går runt och chillar lite så här, lökar av oss. När vi är inomhus så lökar som fan. Och när vi är utomhus, då är det typ 2 grader. Så det finns ingen så här nice här, liksom, balans. Så vi går ut och lökar av oss, sen gör vi vår grej. Hej. Tja.
Hej. Är du bra? Det är bra, du då? Det är bra. Tja, Daniel. Tja. Trevligt. Här har vi Daniel. Ja. Han är king. Alltså, nu minns ni jag sa att ni skulle kolla på hans video på RMM. Ja. Då hade den typ 30k. Hur mycket har du? Inte ens det. Nej, det var typ 15k kanske. Det har blivit över 100. Den har över 100k nu. Alltså, det är fan sjukt. Tack som fan. Ja. Nej, jag tror inte jag, min video har inte ens 100k. Så jag tror inte det var med, från mig alltså. Men, jo, men lite. Lite kanske. Det är nice. Men vi ska glida runt lite. Sen ska vi vara i gallerian 15.30. Vi får hoppas att det kommer folk dit, så det kan bli lite skojloj. Så vi rullar vidare. Vi går ut. Ja. Är du bloggare eller? Jag bloggar. Vad heter du? Sampe V2. 100k på YouTube. 120k på YouTube. 120k på YouTube. Subba. Perfekt. Ja, vi bloggar ju fan här alltså. Vill ni säga någonting eller? Träffade på, vem är det? Tio. Det är grabb. Hej. Oh, ej. Ej, alltså jag får låna. Jag lånar den här. Ja, vi lånar nu. Ja. Är det den feta powerbanken? Ja, det är det. Jag gillar den. Det är så. Tack. Ta en i typ såhär iOS. Ja, men du får det bra. Det är det godaste. Vad kommer du på med? Det där är äckligt pickel. Vad skulle Helldog säga om det där? Fuck Helldog. Vad säger du? Jag kommer skicka... Jag gjorde en låt om han gör. Jag kommer skicka en video till Jesper och... Alltså, han kommer inte bli så glad. Ja. Målet idag är att köpa en ny tröja. Det är en fart. Jag gillar att köpa tröjor, det är nice. Men jag behöver en ny. Så vi går väl in på typ så här Volt eller någonting. Eller Gucci kanske? Ja. Louis. Yes, vi går här nu och vi är på väg mot Volt. Och vi tänkte kolla lite kläder, men vi ska vara inne i gallerian om 10 minuter typ, så vi kommer in och vara inne i typ 5 minuter. Gallerian ligger där borta, så det är så här. Nej, hallå. Ja, just det. Volt, ska vi in på Volt? Ja. Nej, men då är det... Ja, då är det rakt fram. Ja, hallå, vad tycker du om fila? Alltså, alla har det. Det har blivit mainstream. Det har blivit så jävla mainstream. Jag tyckte för 2 år sedan, då var det nice. Jag köpte en fila tröja för typ så här 4 år sedan och då hade ingen det. Just det, jag minns fan det. Ja, men det bästa är lifehack tips. Så här, kolla hemsidor typ så här, alltså typ från USA och sånt. Alltså folk som inte har kläder liksom, alltså så här, nu här. Det är bara att köpa det från USA eller någonting och då har det är ni de enda som har kläderna liksom, så exakt. Dock det kan bli jävligt dyrt faktiskt. Nej, inte så dyrt. Inte. Typ så 500 spänn typ. Nej, alltså jag vet inte. Det finns någon hemsida som är så här svensk, fast de beställer från USA. Det är så här. Jag vet inte vad den heter. Nu rullar vi. Vi hann vara inne i kanske 3 minuter. Värt. Vad bra. Hej. Tjo boys. Hej. Jag rankar fan upp till Supreme igen, häromdagen. Det här är bästa YouTube-en som finns. Hej, snyggt skämt. Nej, tack. Ja, för fan alltså. Vloggish. Rysset. Ja men det blir skitbra. Är det? Ja. Vill du ha kid? Shit alltså, alltid jag ska väl. Tjena. Vad heter du? Vart kommer du från? Vart bor du? Tjena. Jag bor i Flen. Flen. Ja. Är det nice? Finns det mycket... Mycket tjejer. Mycket tjejer. Ja, så fan. Mycket tjejer. Nice. Tjena. Vad heter du? Flen. Det här är fan min polare i lands, eller? Ja, gips. Halvsikt. Ja. Var det han då? Ja, jag tänkte knäppa något om han idag, men det var inte så bra med det. Nej, jag vet faktiskt inte vart han är. Men han har lansare, det vet jag. Alltså grej, jag filmade med... Jag röstade idag. Jag filmade med han i lördags. Och han var kameraman. Och varje gång jag gav en kamera... När jag startade inspelningen och bara här, filma nu. Ja. Då stängde han av inspelningen. Fast han startade inspelningen idag. Han stängde av. Alla klipps är borta. Men grej, vi filmade för mycket från gymmet, så det är nice. Jag funderar på att lägga in från gymmet i den här vloggen, förstår du? Ja. Det var komplicerat, men alltså... Det var det enda vi fick in därifrån. Ta en bild med dig. Ja, det är absolut. Schysst, jag tänker efter. Var chillar, ja, absolut. Man tänker efter bara... Kung är du. Ja, du är med. Ha det bra. Där kommer ju en video du spelade in senast.
Den, ja. Många frågor om den. Grejen är att, ja, men jag snackade med boysen innan där borta. Den här grabben, han fuckade upp lite med inspelningen. Ja, till och med, okej. Okay. Men det är så här, det är lugnt liksom. Nej, men grejen är så här, vi filmade mycket på gymmet. Men utöver gymmet så var det inte så mycket. Så jag funderar på att lägga in det vi filmar från gymmet i den här vloggen. Tror du det kan bli något nice? Ja. Det kan bli nice. Ja. Super. Men boys, det får det bra. Dunder. Ha bra. Mm. Oh, jävlar! Kaggen! Det är abs! Tjejer! Ha det bra, Sampe! Ha det bra. Vill jag filma dig innan? Jag gjorde inte det. Jävlar, om det likte namn. Kommer du ihåg mig från Twitch? Från, vad heter du? Ludvig Twitch 1. Ludvig Twitch 1. Det gör jag. Vänta, du subbar inte. Nej, det gör du inte. Jo, det. Du gör det. Han subbar på min Twitch. Är det en sub? Det är en sub. Jag träffar en sub. Får jag ta en bish? Absolut. Tack så mycket. När då? Någon på morgonen. Det var ju din klass. Ja, det var det. Ni var på Logic. Nej, jag vet inte, men vi träffade en hela klassen som var, vi ska på Logic. Han som sa att han skulle på Logic. Ja. Han var ju med på din story också. Det var han som spelade. Ja, just det. Ja, men det minns jag fan. Jävlar, men vilka andra är det? Ha bra, boys. Kör, vad varma var den du? De här var snygga. Jävlar. De här är svin. Jävlar, det är jävla. Quarter. Prislappen. Det kostar bara 1 och 2. 1 och 2. Har inte så jävla farligt. Nice. Jo, ska du köpa den här bara för att Martin Garrix har den? Nej, jag ska köpa den för att supporta min broder Martin Garrix. Shout till Ludvig. Får se. Hej, Ludvig. King är du, Ludvig. Ja, håll upp en bild. Och sen var det en shoutout till the one and only Liam. Jag fick en nocco. Ska man öppna den? Vänta, ska jag... Skilma. Shit. Alp. Skit. Jag ska... Jag lever på sådär. Kan inte vi dra till någon jävla... Jag vill fan också ha en typ nocco. Hur tror du, hur många centimeter tror du? 45. Nej, vad fan, ingen aning. Jag har aldrig mätt, alltså. Jag vågar inte. Varför inte? Va? Det är mycket större i verkligheten. Du är det så? Hej, fan, jag är större i verkligheten, så ni ska kolla på videon. Ni måste se mig i verkligheten så ni kan så här bedöma liksom. Alla som kollar på Samuels videos, han är större i verkligheten. Har du någon bicka då? Ja, lite. Den är gömd där inne, vet du. Av alla lag. Den gömmer sig. Den är... Hej, hej, hej. Han vann lite Marvel där. Han var på grönan, alltså, jävla kung. Vad tog du för nummer? 4 brickor. 4 brickor, det är 4 brickor, det är det som gäller. 4 brickor, man får brickor. Shoutout till Julle, Pelle och Viktor Boding. Shoutout till dem, och bickan till er. Bickan till er. Får jag dem? Ja, jävla kung alltså, kolla! Ej, vad sjukt! Ej, vilken kung! Jag fick nocco innan, nu får vi marra både såhär. Vad jävla händer? Nej, kan inte bli tung grabbe du, tung grabbe, king grabbe. Var det nice på grannan eller? Var det Halloween eller vad fan det är? Ja, det är något sånt där tema. Jag var där i fredags, det var mörkt och så jävla sjukt. Ja. Jag måste damma en story på det. Var ska ni då? Grabbe. Nej, vad fan, vi glider runt alltså. Vi bara lökar liksom. Squad. Det här är 15k hype. Det här alltså. Nej. Den här läggen. Tycker du? Jag tycker det är långt. Det är långt dit alltså. Har du några ord att säga av dem? Får ingen fokus. Bort på gränsen. 15k. Du går ju snabbare än för oss liksom. Hej alla. Jag står och chillar. Vi filmar. Och vi gör en hälsning till dig. Ja. Tack. Det är bra. Det är bra. Hej då. Jag är så dålig på det. Vi ska då till Mall Scandinavia nu, vi ska fortsätta vidare. Och de här grabbarna ska följa med oss. Ja. De får ju följa med oss till Mall Scandinavia. Det är klart, det är absolut, klart. Absolut, det är klart, det är klart. Vi ses där. Hej allihopa, vi ska till Donken nu och käka lite nuggets. Så det ska bli jävligt gott. Jag har inte käkat någon lunch idag. Och min frukost var väldigt dålig också. Så vi måste käka nuggets. 20 pack nuggets, 3 cheddar dippar och en stor vatten. Ni vet vad jag äter alltså. Ni vet vad jag äter. Vet du? Ja, okay. Som fan. Försök en... Gärna 2 cheeseburger till också. Det är nice. Yo! Hej. Let's go. Nu ska vi ta pendeln till Mall Scandinavia. Hur kan lägga upp?
Protect me from my enemies. Protect me from those who don't want me here. Lie to me kindly and tell me that this is I, yeah. Don't get it twisted. The greatest enemies come from your circle. It's the ones you never see that can hurt you. And that's a fact. Young boy in Brooklyn repping Dodger Smith and Wesson's. Friends kept me out of trouble while they got arrested. I guess to them I was just an investment. They saw me doing good in school. Nu träffar jag grabbar här och du heter vadå? Emil. Och du heter? Jag heter Axel. Och du heter? Jag heter Mike. Fan nice. Dundergrabbar. All right, så nu är framme i Mall of Scandinavia. Där har vi det, där bak. Och jag vet inte varför jag drog hit egentligen, men jag känner att det är trevligt. Vad kan man göra här, boys? Hänger ni ofta? Nej, alltså inte jätte. Inte jätte ofta? Nej. Men vad kan man göra här för någon som inte är här så ofta liksom? Typ hoppa. Hoppa? Ja. Har de Supreme? Du vill ha. Jag vill ha Supreme och Yeezys. Vart kan man köpa det här? Ja. Jaha, vilken butik då? Jag har ingen aning. Men man kan köpa det. Ja, ah, okej, okay, nice. Alltså, ja. De här vet vad de snackar om, så jag tror på de här 110. Boys, ni får det fett bra. Ja, Kingru, Kingru, ding. Ja, Kingru. Ding. Ja. Hallå, ha det bra. Men vi är då framme i Målskaniva. Ja. King. Är det sant nu? Ja. Kingru. Dunde. Sampe heter jag. Sampe, jag känner igen namnet. Gör det? Sampe vet två. Ja, ah, nice. Det är jag. Bickan. Ja. Men, jaha, nu går du ifrån mig. Vad fan är det? Vem är du? Ja men fan vad nice. Ej, här. Så ni satt och chillade bara? Ja men fan vad dunder. Hallå, var käkar ni någonstans? Vi käkade lite Donken. Gissa vad åt? 20 pack nuggets. Med vilka såser? Curao. Cheese, dip eller vad fan. Cheddar, hur många? 10. Nej, vad kompis. Okej, 25. Det är tre, vad fan. Inte nugget, hur många dippar? Okej. Säg allt jag käkar. Vad var det jag käkar? 20 nuggets. Ja. Och 3 cheese dip. Ja, och vad mer? Jag vet inte. Kom igen, vad drack jag? Nocco. Nej, är det något innan? Nej, vatten. Okej. Men det är nice. Nej. Ja, vad händer? Fan vad nice, nu träffar vi... Nella gossen. Du vloggar också eller? Ja. Fick feeling. Jag tyckte din vlogg på Colosseum var nice, på Snapchat. Ja, fy fan vad kul det var att kolla igenom den. Kul det var att kolla igenom den. Mörkans story från Kolo eller? Jag bara, nej, så bara kolla jag. Ja, värsta långfilm. All right, so you're filming me while he's doing this also? All right, but I need one of your nails. Give me your nails. Yeah, man. I have bad nails. This is why you need something like this. This is a professional nail buffer, very easy to use. You follow 3 steps. Step 1 removes the ridges, all right? Yes. Step 2 will stimulate the blood circulation, so the nail will grow faster and stronger. Yes. And it's not just for ladies, it's for men as well. Okay, yes. And this is the final step, my personal favorite one. Are you ready to be amazed? Yes, I'm ready. Just don't scream, all right? I won't scream. Try not. Jävlar. Vänta, vi ser. Den är bling. Exactly, man, it's bling. The whole trick is this is made out of silk. And what it does, it brings to the surface the natural oil. Oh. It's good, but it ain't perfect. To finish it up, this is oil for cuticle, for the dry skin around the nail. Yeah, man, it's like going to the saloon, but now you can have it done at home. Nice. I leave a like. You like it? Yeah, I like. All right. Now, even if I put the acetone on your nail, that thing still won't go away. Amazing. It is. Visa, so visa. It won't go away if he puts acetone on it. Oh, nu den fokuserar inte, men... It comes like this, guys. You have a buffer, nail filer, oil for cuticle, hand and body lotion, and this set will last for 2 years. And if it's a gift, I have it already wrapped. Oh. Jävligt. Impressive. Okej, det ordinarie pris är 900 kronor. Men eftersom att de promotar här och sånt så får ni det för bara 450 kronor. 450. Ring 099 479. Ja. Are you guys students? Students. Yes, because we are. Because you're a student, you can have okej. Okay. Om ni är student så får ni det inte för 450 kronor. 350 kronor. Oh! Ring 099 400. Tack så mycket. Thank you. Jävla hårt. Så, nu är vi i Mos. Det är askul. Tjena först. Tjena. Så, börja här Sampe. Så, vi är i Mos. Hänger här vid min nya pool. Det är kul. Vi har, där är Alex. Jag är inte så van med det här.
Det här vloggandet är inte riktigt min grej, att hålla en så här gorillapodd och grejer. Men det är kul, det är kul. Det är helt klart kul. Tja, tja, välkommen. Till en vadå? En Q&A. En Q&A med mig, Daniel och jag, Cornelis. Vem är vi hemma hos? Vi är hemma hos Daniel. Nej. Vi är hemma hos mig. Nej, nice. Vi är absolut inte i Galia. Nej, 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 nej. Ja, jag bor ju här. Det här är hans hus. Nice. Ja. Okej, vi gick därifrån. Hela vägen ner dit. Och sen kom jag på att, wow, det var helt fel. Det var helt fel. Vi åkte ner hela den här grejen, så ska vi gå tillbaka liksom. Och då är den här trasig. Den här, den här är trasig, så vi måste gå. Men det är ändå nice. Samuel är ju expert på att bränna kalorier. Så... Jag känner så här, det är lite så här, men nu bränner vi lite kals, lite calories. Calories. Oj, jag kan inte snacka. Tjena. All right, så nu kanske tänker bara, men Samuel, skulle det vara en gymvlogg liksom? Vad fan, vad gör du? Du skulle gymma, du lovar ju det. Ja, det är det faktiskt. Det ska jag göra, men... grejen så här, i lördag så var jag filma en vlogg med min polare Cornelis. Och jag gav han kameran och då hade jag startat inspelningen. Och jag bara, här, filma mig nu. Och sen när jag gav kameran till han, då klickade han på starta inspelning som i samma knapp som stoppa. Så när inspelningen redan var igång när jag gav kameran, då stoppade han inspelningen när han trodde han startade den. Förstår du vad jag menar? Det var inte hans fel, men ändå så var det. Det var väl typ både mitt och hans fel, typ. Så jättemycket från den vloggen är bara borta. Det är så här 3 sekunders klipp, för när jag ger en kameran, då avslutar han inspelningen på en gång. Alltså det är så här, what the fuck? Vi filmade från gymmet och det gick fan bra. Där fick vi typ med allting. Där failade vi ingen recording, tror jag. Så jag tänkte att lägga in det vi filmade ifrån lördags i den här vloggen. Nu idag är det tisdag, så det är därför jag typ, nu har jag ju rakat mig. Det är därför ni kommer på, vad fan, nu fick du skägg helt plötsligt. Det är därför det är så. Så vi körde bröst och mage och videon kommer här. Ching chong, dingeli dong. Kan man ta den här tunnelbanan till T-centralen? Ja. Kan man det? Ja. Ja, det kan man. Det handlar förstås om, alltså det är ditt årets grabbigaste grabb. Grabbig grabb. Ja, man var ju king. Alltså det var helt sjukt, alltså jag har aldrig, jag visste inte att man kunde vara så lägga, alltså det är helt otroligt alltså. Han var så jävla skön, han såg lite så dryg ut, men fy fan vad skön han var. Och han gymmade som fan, det såg mig på. Ja, ja. Jävla vilken figur han hade. Så respekt till dig, Eleganten, Kungsgatan, grabbig grabb. Just var, fan vad grabb det var alltså. Han bara, vad ska ni filma över YouTube? Det är vlogg. Ja, pumpa lite. Ja, gymma, för fan, pumpa lite, ja, det är nice. Lägg in lite skön musik i bakgrunden, säger jag bara, exakt alltså. Dundergrabb alltså, riktigt dundergrabb. Nu använder vi Gorillapodden, fan vad nice. Hey. Det är sjukt soft att vara här alltså. Så det är nice, det är nice, det är nice. Vi tänkte då till Donken, käka lite så här pre-workout innan vi drar gymmar. Exakt. För vi bara käkar frukost, vi käkar frukost jävla sent. Du har ju käkat redig frukost. Ja, jag käkar så jävla mycket, ni såg säkert min snap story. Eller så gjorde ni inte det, men det var jävligt gott. Jag käkar liksom en skål, typ en halv skål havregrynsgröt, så jag känner hur mina muskler så här försvinner långsamt men säkert. Så det är... Sakta men säkert. Ja, men sakta men säkert. Men, ja. Ja, själv så gainar man då. Här var det helt jävla tomt. Där uppe var det helt proppat, men ja. Vad fan. Oh, ingen har... Nej. Vatten. Vad gör du? Nice. Ja, men nu ska vi käka och det ska bli jävligt gott. 2 cheese. Alltså jag äter hamburgare ledigt varenda dag. Ni som har mig på Snapchat, ni måste ju fan bli tokiga på mig. Du har mig på Snapchat, ja. Vad säger du? Han är ju störd. Han är ju ärligt störd. Alltså. Varför då? För du käkar hamburgare till frukost, lunch och middag. Alltså varje dag äter du minst typ 2 hamburgare. Inte varje dag kanske, men nästan. Ja, men nästan varje dag. Det känns som varje dag. Alltså grejen är så här, jag känner så här, hamburgare, det är gott. Och det är liksom, man har proteinet, man har fettet, man har kolhydrater, man har allt i ett liksom. Det kanske inte är nyttigaste, men det är jävligt gott. Och man måste ju leva det här livet också, det är så. Exakt, allt är leva. Ja. Dock, en cheeseburger, det är ingenting jag skulle lägga julgranen och liksom säga wow till. Men ibland får man ju köra på budgeten liksom. Nu ska vi gymma och jag behöver bara lite pre-workout. Vi ska äta Donken också efter gymmet, tänkte vi. Eller? Eller? Ja, men han nickar och alltså, han sa 2 cheese nu. Och sen typ 5 efter. Jag är bara så jävla hungrig just nu. Ja, det är det. Ja, jag är asfung. Okej, för er som inte har mig på Snap och inte såg vad jag käkade till frukost, så åt jag 4 ägg, 1/2 paket bacon och 3 så här runda ljusa mackor med ost och skinka på varje. 1 stort glas C-vitamin och ett litet glas mjölk. Sen var det ett schysst frulle liksom, så det är så nice liksom. Men jag visste att jag skulle kanske inte käka sig och äta en nice lunch, så därför drog jag en liten rejälare frukost. All right, gott folk, vi tar för gymmet. Stadsturplan och det kommer bli nice. Och du, nu är ju någon grabb som glömmer i en bil där. Tjena! Tjena! Han var glömt svar. Jag har inte gymmat på
3 veckor snart. Och idag kommer jag dra första passet på nästan 2-3 veckor. Eller det är över 2 veckor. Det är närmare 3 veckor tror jag. Vi ska köra bröst då, va? Tuttar. Ja, precis. Och lite mage. Och det kommer bli sjukt nice. Så jag har tappat fett mycket styrka nu. Jag har... Alltså, förväntar verkligen så att dunder passar mig idag. Jag ska mest bara komma igång igen, ta lite lugnt. Vi är inte 100% friska, men nästan. Jag har bara snor lite så slem i halsen liksom. Så det är soft, det är soft. Så vi ska gå in, göra vår grej, pumpa, ha det nice. Och bara komma tillbaka till banan igen. För jag har tappat massa kilo nu, jag har gått ner i vikt. Och jag måste liksom... Jag måste tillbaka. Jag måste tillbaka till banan igen. Back on track. Ja. Back on the fucking track. Kom igen, nu kör vi, nu kör vi. Okay. Det är gott. Det är jävligt gott. Sorry? Det är gott. Det är gott. Det är gott. Det är jävligt gott. Får jag? Du också. Tack så mycket. Tack så mycket. Du får köra. Moves. Är vi uppvärmda och klara eller? Då kör vi. Då kör vi första setet på väldigt länge. Det ska bli kul. Right, vad har vi kört? Sorry. Vad har vi kört? Vi har kört 2 sets bänk nu. Mm. Så uppvärmningssätt skulle man kunna säga. Vi körde 60 kilo nu. Vi går över till typ 80 kommer jag gå över till nu. Får se hur det går. Jag känner mig svagare. Som vanligt. Men det är så. Jag kommer gå över till 80. Vad kommer du gå över till? Jag kommer nog köra 70. Alltså jag har ju varit sjuk i 3 veckor också. Så det är ju så här... Inte 3 veckor. Skämtar du? Ja okej, okay. Ja, men jag har inte gymmat. Vet du vad han sa till mig i omklädningsrummet innan? Vad sa du till mig i omklädningsrummet innan? Jag har ju skadat ryggen. Han bara, alltså du ser att jag har varit borta 3 veckor också. Han har varit borta typ 1 vecka. En vecka. Nej, ärligt, okay, två, okay. 2,5 veckor. Okej, okay, men okej, okay, 2,5. Kallt. Det är inte, det är fett det är billigt. Inte... Det kostar upp så här. För den här kostar upp så här 28 kronor, en hel klump. Med, ja, folk tror att det är annat, men det är faktiskt bara kallt. Men... Samuel, ska vi bli taxi? Ska vi bli taxan? Skakighet så jävla mycket. Nej men nu ska vi köra sist typ 2 dropset tänkte vi. Jag kommer sänka ner till 80 kilo, pumpa lite där. Och sen till 60 kilo, pumpa lite där. Och inte ha så mycket vila emellan. Det är jävligt bra. Och köra lite dropset, för då får man bra pump. Och pump är bra. Försöka bara squeeze ut så mycket som möjligt. Squeeze ut och köra sista. Sen kör vi typ snedbänk eller? Ja. Och sen cable flies. Ja, vi kör. Alltså jag tror det skulle bli lite så här grabbigt och så här kalka ner kapsen lite men... Alltså... Ja, jag vet inte, det kanske inte är så nice egentligen. Förlåt. All right, det är dags för snedbänk. Snedbänk. Och det är den här bänken då. Jag tänkte, minns du videon med Joppe? När jag körde här med Joppe? Ja. Stockholm Burgerfest. Vi körde exakt på den bänken. Och vi körde exakt på den här snedbänken. Och vi körde bröst och mage. Nej. Jo. Va? Så det är så här, jag tror jag hade den här tröjan på mig och de här brallorna. Va? Ja. Det är sjukt. Yes, nu kör vi snedbänk. Då jobbar vi mycket överbröst. Och det är jävligt bra. Snedbänk är otroligt bra. Då kommer man pallar inte lika mycket på snedbänk. Och sen har vi redan kört vanlig bänk. Så det blir inte alls samma vikt här. Men kör vi. Tja, läget boys. Nu ska vi rädda sommaren här. Så där kan du rubba. Men det händer. Det händer alla. Exakt det här hände förra gången. Nej, med Jopp också. Nej, det gjorde du inte jo, alls. Jo, jag lovar. Det gjorde du inte alls. Fast Joppen stod bakom. Men vi började garva. Och jag tappade så, minns inte det? När den där stången bara flög ner. Jo. I vad sjukt. Va? I vad sjukt. Det är som en repris på allting. Fy fan vad sjukt är det egentligen. Ej. Ja vad snyggt. Kom här. Dunder. Nu har vi kört typ, vi har kört 3 sets var va? Ja precis. Ja precis. Vi tänkte köra typ 2 till. Så jag har sänkt vikten nu. För jävlar vad det är jobbigt alltså. Det är helt roligt. Jag börjar bli jävligt larkig. Så den här flyger av. Jag tänkte köra med tjocktröja hela tiden då, för jag vet inte varför. Men... Det är nice, det är nice.
Men vi kör inne. Har jag blivit min? Så... Sen. Ja. Jag har det. Du har kanske tappat 2 kilo. 2 kilo? Ja. Det är den. Det är den. Driver du? Nej. Nej, men alltså... Kanske jag tappar lite fett. Och sen lite muskler kanske. Men det är det. Ja, ja. Jag äter så jävla mycket hamburgare nu utan att gymma. Och det, jag märkte alltså, när jag såg borsta tänderna i typ häromdagen. Såg ut som en tröja, alltså. Jag har fan fått lite kagga alltså. Har du? Nej, jag tänker inte visa det. Nu visar jag, men det kan man klicka bort. Kör vi snedbänk. Vad har vi? 50 kilo nu typ? Ja. Ja, det är bara 50 kilo. Alltså, vi orkar fan inte. Det är så jävla... Det är alltså, tror mig, ni som gymmar och grejer, ni vet att, alltså, ja. När man har kört bänk som fan inom många sätt kör det 7 sätts var kanske, på bänken. Och sen går vi till snedbänk och sen har vi kört 2 snedbänk sätt. Alltså, man blir helt off alltså, det går inte. Vi kollar hur det går. Kör vi. Du är beredd att passa ifall det så här skulle gå helt åt skogen alltså. Kom igen då. Bra. Snyggt. Ja, det blir nog ett sista med typ 40 kilo. Det blir det? Ja, jag tror det alltså. Ja, ja. Efter det blir det cheeseburger. Cheeseburger ska in där. Där är cheeseburgern. Okej, okay, och där. 3 stycken. En där. Eller 4, en där också. En där. Vad kör du emellan? Vad jag kör? Ja. Mitt axlar. Axlar. Måste få de här större. Mm, det är bra. Yes, nu har vi gått över. Vi har gått över till sista övningen, bröstövning, och det är cable flies. Vad sa du? Cable flies, sista övningen. Ja, och jag har kört den innan i videos, men folk kanske inte vet vad man gör. Och hur det ser ut. Men jag kommer visa det nu. Och det är en jävla bra övning. Det brukar man köra i slutet för att liksom pumpa ut det sista man har liksom. Och mycket handlar om att squeeza och köra hela vägen och inte bara liksom en liten rörelse, så kör precis. Köra hela rörelser. Dra ut helt liksom och så bara trycker ihop så mycket som möjligt. Ja, bara spänn bröstet. Man ska känna att det är så här spänns liksom. Mm, precis. Sen så ska man känna att muskeln dras när man kommer ut. Så det är viktigt att man inte så här kör för snabbt heller. Nej, liksom. Precis. Inte för snabbt. Nej. Och verkligen inte för hög vikt. Nej, absolut inte. Och det blir så här är... jättedålig form och allting sabbas. Så kör verkligen inte för hög vikt på den här. No. För det, man ska köra mycket reps och bra form på den här. Speciellt väldigt viktigt på den här övningen. Skulle jag säga i alla fall. Ja, men samma. Yes. Exakt samma. En grej måste ni tänka på, att allt jag säger och liksom jag menar, det betyder inte att det är det rätta. Och att det är det man ska göra, men det är det jag gör. Och det funkar för mig liksom. Jag känner jävligt mycket nu. Det är sjukt, det är sjukt. Det är nice, man ska bra pumpa det, det är nice. Sen är det mage också. Alltså jag har ju typ också fått lite kagge. Passiv kaggen. Fan, bra. Nice. Och jävla kladdig nu. Men vad fan, jag lökat, jag gymmar ju. Alltså han bara köttar axlar mitt i allt. Shit vad han ska bli stor, alltså det är helt roligt alltså. Yes, vi har satt dem här nere nu. Istället för där uppe. Och nu kommer vi köra liksom... Ja, ni kommer att se hur vi kommer köra. Och sänker vikten också, för den här... Här är det verkligen bara... Man pallar inte mycket på det, eller? Nej, nej. Absolut inte, det är därför vi kör på 12 liksom. Ja, vi kör på 12, jag körde på 30 innan liksom. Så vi ger över kameran till dig. Så tack. Filmar du hur vi kör liksom. Nu, man kan tro att man kör ner i bröst nu. Men det är faktiskt övre. Egentligen är det övre. Vad sa du? Ja, det är ju övre. Det är övre bröst nu. Tänk på att inte ha för raka armar när du kör så det blir så. Och inte för böjda heller. Man ska liksom typ
Ja, men emellan liksom. Emellan där någonstans. Sen på det här så känner man ju... Ja, det är sjukt. Alltså jag får typ ont i fingrarna här. Får du? Ja! Jag går och fyller på den här. Nej, nej, jag har typ såklart bäst nu. Ja, det har vi. Vi har kört 3 eller 4 set övre. Och så har vi kört den här då. Nedre. Nedre. Har jag kört 3 set tror jag. Kanske nej, ett ja. Till då. Och det jag tänkte köra nu är mage. Och jag får frågor hela tiden om magrutin, vad jag kör för magrutin. Och senast jag körde det här med John. Så körde jag visade... Körde mage senast? Jag visade... Nej, när jag körde det här med John, du vet här. Ja. Jag körde mager också, jag visade min magrutin också. Men jag kommer visa en dag också. Vad jag kör när jag kör mage. Hur många sets. Reps liksom kör man bara tills man inte pallar mer. Mm. Så antal sets och vilka övningar jag kör kommer jag visa nu. Så kolla på det här, nu kör vi. Yes, vad heter den övningen? Men typ så här benlyft kanske. Eller typ hanging leg raise. Ja, men typ. Ja, det har jag hört. Jag vet inte vad den heter, men den är sjukt nice. Och jag brukar börja med den för... Jag vet inte varför jag brukar börja med den egentligen. Det är typ, den är bara nice. Det här är den bästa magövningen enligt mig. Men många orkar inte den här. Och då kan man köra den blåa bollen som är där borta. Den bollen är jävligt bra om man inte orkar det här. Jag kommer visa sen. Jag kommer visa när man kör den också. Men om du orkar, kör det här. Det är jävligt bra. Och nu ska jag visa. Kom igen då. Berätta vad du kör däremellan, så här tiderna. När jag kör så här tiderna, typ sådär, då koncentrerar den sig mycket på alltså höger sida då. Och så får du även, jag vet inte, nu är det lite bulky, men de här sträcken, det är mycket bål. Ja, ja, precis. Så det är nice att man koncentrerar sig, för om man bara kör där, då blir det liksom bara så här, man vill få det här på sidan också. Exakt. Så jävligt bra. Och den här övningen är jävligt bra för att bygga liksom själva V-shape. V-linjen. Folk säger att man inte kan bygga det, men det kan man faktiskt göra. Mycket handlar om kroppssvett på det. Men den här övningen och en annan övning är jävligt bra för att bygga det här själva V-shapet. Jag ser inte att jag är det bästa, mycket gener på det. Men man kan faktiskt bygga upp det också. Den här övningen också är bra för mycket nedre mage. Den här är nice. Ja. Sätt det långt ut det här. Man kommer flyga in längre här än man tror. Håll i er med händerna här bak. Kolla här. Ja. Håll i så. Ja. Upp med så. Och sen spänn magen hela tiden också. Jävligt viktigt. Upp. Och sen stanna typ några sekunder uppe. Typ 2 sekunder. Sakta ner. Snabbt upp. Alltid snabbt upp. Och långsamt ner. Och vänta några sekunder. Och spänn magen. Den är sjukt bra. Det handlar ju också väldigt mycket om teknik, så man inte bara svajar omkring med bena. Och så länge du håller bena ihop och är stadig i bålen, har kvar spänningen liksom, då kommer det fungera. Här kan man också köra så här. Så här. Exakt, på sidorna också. Den här gör riktigt ont alltså, det här är verkligen ont. Men det är när det gör ont och när det bränner, det är då det som bäst, ska ni veta. Precis. Så var inte rädd liksom, oj nu är det ont, det kanske är fel. Tvärtom, den är rätt. Och den här övningen nu, som jag kör nu, den är väldigt bra att köra mellan setsen liksom. Och det är så här. Det här. Det är liksom bara för att typ så hålla igång fortfarande så här blodet liksom. Kan måla det som man vill. Inte jättejobbig. Nej. Men bara skönt liksom bara köra. Den efter ett tag börjar bränna. Nu börjar bränna för mig lite. Kom ihåg att alltid spänna magen, vilken magövning jag kör. Eller alltså vilka övningar jag kör på gymmet. Spänn muskeln. Otroligt viktigt. När jag kör mina magövningar, jag kör typ ingen vila, jag kör så här. Intensivt. Alltså, jag kör liksom, först kör jag där, sen kör jag här. Och sen en till övning, jag vilar typ ingenting emellan. För mage gäller, alltså det håller på pumpen, om man kör en övning. Jag vilar flera minuter och kör en till. Du kommer aldrig få pumpen.
Nu känner jag att jag har pump som fan. Alltså det syns ju liksom inte med. Nej. Jag har pump. Känner jag. All right. Tredje övningarna. Det är bara vanligt. Den här tror jag när jag kör på idrotten och grejer också, men det är nice. Det här är klassiker alltså. Mm. Första magövningarna man lär sig. Precis. De är skitbra. Den här är fan bra. Det bränner som fan alltså. Vi går upp till bollen. Jag äter lite för mycket hamburgare på senaste så. Ja, som fan. Men egentligen, de här övningen jag körde nu, det brukar jag köra på ett löpande band. Sen brukar, nu brukar jag vila några minuter emellan. Och sen kör jag alla fyra övningar igen utan att vila. Jag brukar göra det 3 gånger. Och ja, det är de övningarna jag kör. Och det fungerar jävla bra på mig, tycker jag i alla fall. Man kan köra andra övningar också, men det är det jag kör och det fungerar fett bra för mig. Och jag kan absolut rekommendera det, det är fett bra. Och första övningen jag körde, den med benen. Många orkar inte den och håller i sig och håller uppe så här länge. Den här är ungefär samma övning, ganska precis samma övning. Som jag har sagt 1000 gånger, det här körde jag typ första året när jag började gymma. Mm-hmm. Den är mycket, alltså den är liksom, den är mer, lite mer chill. Och den är jävligt bra också. Dock så har de här som liksom, man kan inte liksom snöra runt med benen för då slår man i den här. Men man kan köra rakt fram, man kan köra lite såhär på snett. Den här är jävligt bra. Så jag kan visa. Kör så här bra, så håller du i dig. Så här bra. Fan, den är också jobbig alltså. Mm. Speciellt nu när du har kört allting. Ja, precis. Det är skitjobbigt alltså. Många kanske undrar sig, hur många reps ska man köra? Reps är liksom repetitioner man kör under setet. Mm. Alla vet inte det här, men nu körde jag kanske en repetition liksom, ding ding, alltså en är... En gång du kör. Ja, precis. Vad kör du nu? 15 kanske? Ja. Jag vet inte. Kör så mycket tills ni verkligen inte orkar mer. Det ska verkligen ta helt stopp. Kriga, det ska verkligen bränna. Alltså många säger bara... Ja, men du bara ska köra 10 reps. Så 10-12. Då är klockan 4:06 och vi stänger gymmet om 4 minuter. Tja boys. Vad gör vi nu? Oh my, vi kommer inte in och duscha. Det var exakt samma sak när jag och John var. Nej. Jag driver inte. Jag svär på allt. Vi var här, det var vid stängning, jag lovar. Ah, nice. Det är så sjukt. Alltså what the fuck. Nu ser ni någon musiken. Många säger så här bara... Man ska bara köra 10 reps, sen räcker det. Alltså, det beror helt på vilken vikt du kör. Mm. Vilken vikt du kör på. Och... Sen, liksom du vill köra dropp. Ja. Då är du bara, nej men, 5 reps. Ja. Det spelar ingen roll då, utan man vill bara satsa ut så mycket som möjligt. Precis. Sen, visst, man kan ju satsa så här reps och sånt. När det gäller bänken och mark och sånt. Men när det kommer till magen, då vill man ju bara satsa pump. Ja. Precis som med så här armar och sånt. Man vill, det gäller ju allt egentligen. Kör bara tills du inte pallar med, liksom. Det ska verkligen brännas. Ja. De stänger om 6 minuter. Var 4? Ja, 4 minuter. Och om jag ska hinna köra till set med mage, då måste jag rappa på som fan. Jag måste också köra mage. Så, vi syns när vi är utomhus. Kör. Klockan 02 och vi... De har sänkt. 2 minuter sen. Så nu blir det jalla. Nu blir det jalla. Det är bra. Vi får inte plats här. Sen nu. Vi ska flexa. Kör. Fan, flyttar hela skåpet alltså. Okej, sluta lalla nu. Nu drar vi. Ja, nu taggar vi. Sådär, nu är vi klara. Och... Det är vi typ de enda kvar på gymmet. Jag tror man, de börjar typ blåsa. Cornelius. Kolla. Du rullar. Vi rullar. Let's go. Driver du? Öppna. Dra. Men öppna så, höger. Och sen nu, tryck ut. Tryck ut den då. Den där. Vänster. Nej, vi kör. Vi är legit inlåsta. Vi är inlåsta på sats. Är det någon som är där, eller? What the fuck? Nice. Oh. Ja, men det löste sig, det löste sig. Han var inne i omklädningsrummet, men vi var inne i lite så här grotta typ. Ja. Som han... Men det är ett omklädningsrum inne åt sidan liksom. Ja, i omklädningsrummet så här. Ja, precis. Alltså det är, ja, men jag, ni som har kört på... satt Stureplan, ni vet vad vi menar, men ni andra kanske inte fattat skit. Det är som en liten grotta, ni såg där inne typ. Klockan är typ... Vad är klockan? 6:10 och det är kolsvart. Nice. Det gillar vi inte. Det gillar vi verkligen inte. Nej. Yes, vi tänkte dra till Skeppsholmen och ta lite bilder där på bron. Uppdatera grammen lite, du vet. Exakt. Så det kan bli soft. Vi tar med dit. Vi tänkte gå och handla lite kläder och kolla. Men allting har stängt nu. Klockan är 18 liksom, så allt har stängt. Det är lördag liksom, så ja. Allt stänger ju tidigt. Ja, precis. Men
Det får bli någon annan gång. Det får bli en annan dag. Exakt. Yes. Men nu går vi och tar lite bilder. Och sen får vi se vad som händer.